Tack. Kameran är på. Kameran är på. Hej, vad kul. Åh, hej, Jeanette. Ja, vi kramas. Hej. Hallå. Våffeldagen, och så släpper du din nya skiva, Måns. Ja, visst är det härligt. Gillar du våfflor då? Jag gillar våfflor väldigt mycket. Jag är däremot lite sämre på att göra dem. Men det ska nog gå bra. Ja, jag tänkte vi tar den enkla vägen och kör så här färdig mix då. Ja. Det kan vi ju inte misslyckas med. Nej, det hoppas man. Jag tror vi kör i hela paketet för enkelhetens skull. Ja, absolut. Mycket var 12 till 16. Det är roligt. Ja, exakt. Jag vet ju att Michaela kommer väl äta typ 8. Ja, ja visst. Kameramannen är alltid hungrigast. För hon påstår att hon jobbar hårdast. Men du, berätta, nya skivan som kommer nu idag då. Mm. Spännande. Som du hållit på med i typ 2 år, va? Ja, det är rätt ovanligt att man får så mycket tid av skivbolag. Men de har varit väldigt snälla och... Nu har jag fått jobba på det i som sagt 2 år. Och det känns äntligen som att jag faktiskt har hittat ett eget sound och en platta med en röd tråd, till skillnad från min förra då, som var det mest schizofrena som någonsin gjorts, tror jag. Varför då? Ja, men det, grejen med förra plattan var ju att den slängdes ihop på 2 månader. Ja. Och då blev det ju sådär. Mm. Alltså det blir ju, det hade jättetur med den där, för det kom 4 jättebra singlar och så, men överlag så var det kanske inte, det var inte en sån platta som man kunde sätta på och bara lyssna rakt igenom. Mm. Vilket det här känns som på ett helt annat sätt. Mm. Mm. Det får jag hålla med om, för det är vad vi har gjort här innan du kom faktiskt. Ja. Vad tyckte ni då? Vi gillar den. Vad säger Michaela bakom kameran också? Vi ger en tummen upp, absolut. Tack. Nej, men det känns liksom kanske lite vuxnare Måns nästan också, va? Jo, men det var väl också en tanke. Att dels med förra plattan så var... Jag var ju väldigt ung och jag var... Skrev ju, rimmade på Door och Floor i varenda låt i princip. Det är väl inget fel i? Nej, men det var väldigt, väldigt platta texter och rätt tråkigt och så. Men nu känns det som att det har hänt så mycket i mitt liv. Både på det yrkesmässiga planet och privata. Som jag har kunnat skriva om och faktiskt kunnat få in lite känsla i texterna också. Ah. Och i melodin. Det blir mycket smet. Mm. Brukar du och Marie göra våfflor och svullejer? Vi har gjort 3 gånger eller något sånt. Ja. Men då har jag mest... Då har ni gjort det mer på våffeldagen, för så många våffeldagar har ni inte haft. Nej, det har vi faktiskt inte haft ihop. Så det har faktiskt blivit utanför våffeldagen också. Men då har jag mest stått bredvid och sen har jag diskat. Återigen, ja, då får du ta över här nu, ska du få känna hur det känns. Det är inte så jobbigt väl? Nej, det är inte alls jobbigt. Det känns ju jättekul. Men det känns så här svårt någonstans att tro att du och Marie, ni ser så här smala och snygga ut, att ni sitter och svullar våfflor hemma i soffan liksom. Jo, men det gör vi. Vi svullar både våfflor och semlor och delikatobollar till höger och vänster. Men sen försöker vi komma iväg till gymmet, för då får både hon och jag sån ångest, så vi måste dit efteråt. Tränar ni ihop? Ja, oftast. Ja. Vad är favoritövningen? Alltså det är ju väldigt roligt att träna bröst. Det finns ju, alltså det är det som känns mest. Mm. Men vad tar du i bänkpress där? Det vet jag inte. Jag tränar inte bänkpress, utan jag kör sådana här cable cross och sånt. Du, det ska ju i smör också faktiskt här. Blir du rädd då? Nej. 200 gram faktiskt. Här har vi 250 det här, så vi tar bort en bit. Har vi någon kniv? Ja, kolla lådan. Är det något speciellt spår på nya skivan som är tillägnat Marie? Jag såg att du tackar ju henne väldigt fint där med kärlek. Ja, nej, men absolut. Ja, alltså Whole New World var väl... den texten är skriven direkt till henne. Mm. För att det var en ny värld som öppnades med henne, eller? Men lite så. Jag, väldigt mycket blev väldigt mycket lättare. Du får vara med och vispa henne, eller? Ja, absolut. Ja. Det blev lättare. Ja, men ja, mycket blev väldigt mycket lättare när hon kom in i livet, så det är klart. Hur var det så att det var på en Melodifestival efterfest ni träffades, eller? Nej, alltså grejen är, vi hade ju träffats på Rockbjörnen 2006 kan det väl ha varit, för första gången. Och då, det sa vi inte klick direkt. Utan, alltså vad hände då? Nej, tvärtom. Nej, men nästan. Det var väl ingen fara egentligen, utan vi pratade inte så mycket bara. Utan vi sa hej och sen så var det nog med det. Mm-hmm. Men sen så träffades vi genom min manager och hennes kompis. Och icebreaken var väl att vi båda gillade Vänner. Jaha. Så här bästa bara, vakna. Mm. Är du också lite bakis? Ska vi inte se Vänner i soffan? Kom över. Ja, fast så var det inte. Vi träffades ju inte ens en gång så mycket under den tiden. Utan det var ju på sådär, jag sitter och kollar på Joey Speaks French-avsnittet. Vad gör du? Jag tittar på samma. Så, nej. Jo.
Så det är meant to be. Nej, men eller. Oj.